Vi har ju många som vill ta fram specialstål också och inte hitta en passande standardprofil. Och då går man tillväga så att man antingen skickar upp en träbit till oss och vi kollar på träbiten. Och då kan vi ge ett prisförslag för att ta fram stål till biten. Och är man då nöjd med det pris som blir för att ta fram stålen, då gör vi ett korrektur som vi skickar över och man får titta på det och godkänna det innan stålen tillverkas. Och är det så att man vill göra någon liten ändring så kan man fixa till det också. Så att det är viktigt att mycket när det blir specialhyvlingar och sådär, att det blir identiska profiler mot kanske befintliga profiler också, om det är någon reparation till exempel. Det är många av våra kunder som gör specialhyvlingar och har kunder i sin tur som man gör jobb åt. Och då får vi många såna här bitar skickade till oss för, kan vara någon gammeldags profil som man vill återskapa till exempel. Och då kan man antingen rita av den på våran mall i katalogen eller skicka en träbit. Och då tar vi fram ett pris som man i sin tur, då man har en kund man ska göra ett jobb åt, kan ge till kund. Och är de okej med det, då tar vi fram så att man får ett korrektur sen då på biten. Och vill man göra någon liten ändring så kan man göra det, och sen OK:ar man det och så tillverkas stålet. Det brukar ta ungefär 2 veckor. Så att det är ganska snabb process i det hela. Och ni ser ju här, det här är bara en liten del av det vi har fått. Vi har en till låda här och vi har även fler lådor. Så att vi har under årens lopp gjort en ohygglig mängd specialstål faktiskt. Och är det så att man vill beställa samma stål igen någon gång, så finns det alltid en stansning på stålet, så att då kan man beställa samma specialstål igen och då finns den där ritningen sparad. Då slipper man göra om processen en gång till. Och sedan har vi då på hemsidan också en stålkonfigurator. Så där kan man också gå in och söker man efter paneler till exempel, eller söker man efter en specifik not och spont eller liknande, så kan man hitta det där också. Och vet man redan stålnumret så kan man slå in stålnumret på webbsidan i sökfältet, så får man upp det stålet också.